God morgon på er alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Det er nemlig så at jeg har sportlov just nu, og jeg tenkte at jeg skal börja köra en liten sportlovsvlogg. Eller jeg tenkte liksom vlogga hela veckan, så ni får liksom följa med mig hela det här sportlovet på vad jag kommer göra. Så vi börjar väl med idag då. Idag är det måndag, klockan är alltså hon är jättemycket, hon är 5:05. Inte bra Johanna, alltså jag sover alldeles för länge. Alltså det är så typiskt mig, för jag ställer klockan på 10 och sen vaknar jag och så stänger jag av klockan och sätter på snooze typ, och så ringer den igen och jag går inte upp och så håller jag på sådär ända tills jag råkar stänga av den på något sätt. Så idag vaknar jag av att det ringde. Jag orkar aldrig prata i telefonen på morgonen, så jag svarar nästan aldrig om någon ringer på morgonen. Och så sen så här, för det var inget nummer sen igen, eller så kollade jag upp det efter jag hade liksom vaknat till. Och så var det lasarettet som ringde, och då blev jag så här direkt orolig på vad som har hänt. Är det farmor eller mormor eller morfar eller mamma eller pappa, eller jag vet inte vad som har hänt. Är det någon som hamnar på sjukan så måste ringa mig, för jag måste komma dit eller någonting. Så jag blev jätteorolig direkt och jag svarade inte. Så nu väntar jag bara på att de ska typ ringa tillbaka. Så jag får höra vad det är. Men jag pratade med pappa i alla fall. Och han är okej, och Jonte har jag också haft kontakt med, tror jag. Eller har jag? Nej, han har fan inte svarat. Men jag hoppas allt är okej och att det bara var tandläkaren eller något som ringde. För de har tydligen också det där numret. Men hur som helst, som sagt, idag är det måndag och idag ska jag... Först ska jag sitta här vid datorn och kolla YouTube och ska äta lite frukost. Och sen så vid 3 så ska jag fara till stan. Och så ska jag följa Ramina, för hon ska typ pierca sig. Ganska spontant så där i örat någonstans. Jag skulle gissa om hon ska göra typ här eller någonting. Får man snacka om det ganska länge. Och sen ska vi fara och fika eller äta eller någonting, för det blir typ middagstid då. Och så måste jag gå på apoteket och hämta ut nya orudispiller, för jag vaknade med mensvärk idag. Hoho, fantastiskt, det är ju det bästa som finns. Och så har jag någon så här orudis heter det, som är receptbelagt, som jag måste ha för jag har så mycket mensvärk. Och så var de slut och jag har inte hämtat ut nya. Så jag har bara tagit Alvedon nu och det gör lite ont, men jag hoppas att det inte kommer göra allt för ont idag ända tills jag får hämta ut dem. Ni får följa med på min dag idag. Roligt va? Okej, vi hörs i nästa klipp. Dags att göra en smoothie. Jag börjar med lite sojjord. Ekologiskt. Jordgubbsmultra, för jag tycker den är god. Helt enkelt. Och lite var. Bara för att det matchar med smakerna. Kan vi köpa lite mjölk också. Jag har nästan slut. Och lite här. Okej. Den har varit ju extremt glassig. Var det här allt? Jaha. Kan man gå upp? Alltså det är ju tråkigt, för jag har slut bröd. Och jag vill inte äta flingor, för nu äter jag typ yoghurt. Ish. Så vad ska jag äta? Hjälp mig. Jag ska äta chips och ris. Eller flingor. Digestivekex kanske. Ja. Jag kan väl ta några sådana med oss. Det är gott. En grej som jag vet att ni inte vet om mig är att jag har skaffat linser. Så de ska jag sätta in nu. Jag ska bara tvätta händerna. Det är så här att alltså, jag har ju som, jag trodde ju aldrig att jag såg dåligt liksom. Men grejen är att man vet ju inte att man ser dåligt förrän man får se hur man ser bra. För man vet ju inte hur det ska se ut liksom. Så jag tror det var, jag var typ så här 16 tror jag. Så testade jag min kompis glasögon så här, som hon hade för att se på TV. Och jag bara... Så jag varit helt chockad. Är det så här det ska se ut? Jag förstod ingenting. De här är så jobbiga. De är så slippery. Alltså liksom, jag får inte fast dem i ögat. Det tar sig just 10 minuter för mig att få in dem här i ögat.
sitter jag här och sminkar mig lite. Tar på lite bronzer. Klockan är 1:30 snart. Om en minut för att vara ganska exakt. Och jag tänkte bara, har ni sett den här videon med min bror när han gör min voiceover när jag sminkar mig? Då tar jag upp den här. Det ser ut så här. Too Faced. Bronzer. Chocolate Soleil. Så här ser den ut. Och när jag håller upp den så här, då han bara, General blir helt chockad för han tror att jag håller upp en dosa med lösnus. Och så sen öppnade jag den så här och bara visade och han bara, nej det var det inte. Han var helt chockad och trodde verkligen att jag bara satt och typ sminkade mig med snus. Så när han visade mig videon sen, när han hade spelat in voiceover, så han bara, men så röst det samma text och så här googlade jag på bilden. Och det är ungefär samma text på Too Faced som det står här, som det står på generaldosan. Det var ganska roligt. Så har ni inte sett den videon så måste ni definitivt se den. Den finns länkad här nere i beskrivningen. För den var väldigt rolig. Den blir väldigt uppskattad så det är kul. Och alltså, bara så ni vet så överdriver han ju med sin dialekt. Han sa bara, jag ska värsta norrländska, jag ska låta som... Eller, nej, han sa bara det och jag bara, men alltså sluta. Alla kommer ju tro att vi är mer bonde än vad vi är. Han bara, vadå, vi är ju bonde. Bönder. Jag bara... Alla tror ju typ alla i Norrland, de värsta bönderna. Men det borde ni verkligen se, det var väldigt roligt. Ja, hur som helst. Håll på att fixa mig. Snart ska jag träffa Ramina. Nej, det är väl typ en timme kvar egentligen. Oj, det lät som att jag bröt den. Oj, jag borde kanske. Den här borsten är jättebra förresten. Den kommer från Lux. Och den heter Large Angle. Den är jättemjuk och härlig. Och den här kan jag verkligen också rekommendera som bronzer. Alltså, den är så bra. Den finns på Sephora. Jag köpte den när jag var i Stockholm någon gång. Så den borde ni verkligen köpa den om ni letar efter en bra bronzer. Jag har ju färgen Chocolate Soleil. Och den är medium slash deep. Och så är det matte bronzer. Och den luktar choklad så det är väldigt trevligt. Linserna är inne förresten. Det gick bra. Det tog bara ungefär 5 minuter den här gången. Ooh, look at my eye. Oj, oj, oj. Nu var det just. Ah, ja, hur som helst, nu är klockan 2:30 och jag har fixat klart mig som ni ser. Tog lösningkonferenser idag faktiskt för jag tyckte det är mycket bekvämare att ha lösningkonferenser än att ha mascara. För det är så jävla jobbigt att ta bort mascara och det blir ändå aldrig lika fint som lösningkonferenser. Så jag körde på det. Och sitter jag och tittar på OC medan jag väntar på att Ramina ska bli färdig så vi kan fara. Och jag måste visa er min nya planta. Det är bara cool, men jag köpte en ny planta igår, den var jättefin. Här, så här ser den ut. Jag har ganska stor fönsterbräda och ganska stora fönster så vi kände att jag behövde någonting grönt och stort i mitt fönster. Så det är svårt och fint. Och jag har fortfarande två på min tv än så jag köper det här. Högtalssystem och dator. Och jag väntar på att tvn ska hamna där, alltså... Grejerna, jag har redan tvn men vi letar bara efter den här jävla slagborren så vi kan hänga upp dem på de här väggarna för det är cementväggar. Så man behöver en ganska stark borr för det. Och pappa tappar bort sin så han måste låna den av någon så han måste hitta någon som man kan låna den av och liksom ta tag i det. Och förresten så här var mitt hår. Till slut är det resultatet, jag har inte pratat så mycket om det. Men så här var det ju att jag, vänta jag kan ställa ner kameran. Det var ju så här att jag gick till frisören och sa, okej hörni, okej frisören, nu vill jag att du ska göra mitt hår ljust med en naturlig ombre, ganska kort ombre som är lik min egna hårfärg. Så här. Och ni såg ju i min house tour, apartment tour, hur det vart. Och det vart ju väldigt gult på, alltså framförallt här fram. Så alltså just de här delarna var det helt gult. Och sen kollade man bak så här. Då var det väldigt vitt och fint och sådär. Så färgen där bak var jättefin. Men sen här uppe i utväxten liksom, då hade hon bara gjort... Det var som en kant, det var inte bra. Det var ingen så här fade, ni förstår vad jag menar kanske. Utan det var bara kantigt och... Och jag bara, vad fan. Det har varit ingen bra. Så gick jag tillbaka till frisören och sa så här, alltså hej, förlåt, men jag vart inte nöjd. Alltså, kan du göra om det? Så hon bara, okej, vi bokar en ny tid om det. Så då färgade hon bort det här, de här gula delarna och gjorde dem mer lik den bakre färgen. Och dessutom la hon på en bottenfärg här då som var ganska lik min naturliga hårfärg. Och då blev resultatet så här och nu är jag faktiskt väldigt nöjd. Jag har dock märkt att det var
kallare färg innan här framme, men nu har det som försvunnit lite och varit lite mer varmt, men jag får ju köpa silverschampo eller någonting. Men jag vet inte, jag tycker inte den hårfärgen är ful ändå som jag har nu. Och den är inte så gul. Men så, jag är ändå nöjd. Och nu känner jag mig jättefin. Så, tack Hairstyle for making my hair pretty till slut. Okej, så nu är jag ute och promenerar lite. Jag väntar på att Ramina ska bli klar egentligen. Men jag funderar om jag bara ska gå till stan. För det är inget långt, så varför inte ändå? Men jag ska gå och känna lite på vädret. Och tycker att det är för kallt då. För att gå hem och ta bilen, annars så går jag nog hela vägen till stan. Jätteskönt här ute. Soligt och härligt. Sitter bara här i min soffa just nu och kollar på YouTube. Jag är jättetråkigt. Alltså riktigt, jag är så tråkigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Och sen alltså, jag funderar på om jag ska köpa en ny kamera eller vloggkamera eller inte. Alltså jag gillar kvaliteten på den här. Det enda som är dåligt är ljudet. Och så är det stabiliseringen. Alltså särskilt när jag filmar med framkameran så kan det bli väldigt skakigt. Men med bakkameran så är det grym stabilisering. Ni kanske har märkt det. Den är så jävla bra. Oj. Men det är många som tycker att jag borde köpa en vloggkamera. En bättre med så bra kvalitet. Just det, förresten. Jag ska hälsa till en tjej. Hej Jonna. Jag hälsar till Jonna. Hej. Hon tycker jag ska köpa en annan kamera. Men jag vet inte, alltså det kostar så mycket pengar. Alltså jag vet inte, om man ska köpa typ en sån här Canon G76X G7X, så kostar de ju typ 5000, tror jag. Ska vi kolla på en gång. Och alltså de här Canon-legren, ni vet, som är fisheye, alltså de är ju jävligt coola. Men de har så dålig kvalitet, så jag vill inte köpa en sån. Ja, en Canon PowerShot G7X från Rayala Shop. Den kostar till och med 6574. Det finns billigare, men det är väl runt där de ligger. Det är jävligt dyrt. Den billigaste kan hitta är 5290 och den är inte ens i ny skick, står det. Så har ni tips på någon bra vloggkamera ni tycker om som ändå är billig? Och med billig tänker jag väl runt typ 3000. Eller, alltså det är ju liksom en kamera vi snackar om ändå, så det är väl billigt för att vara en kamera. Så får ni jättegärna tips om det i kommentarerna. Ja. Sådär då, hörni. Ännu en dag är det lite omkring. Jag hoppas ni har tyckt att det har varit roligt att följa med mig idag. Och att ni har, att det har varit en lärorik dag. Oj. Imorgon ska jag gå upp klockan 7 typ för att göra mig i ordning. Och sen klockan 8:30 vara på Artwise. Som är ett företag som jag jobbar för just nu. Det är jag och min vän Ramina som jag var med idag gör en reklamfilm åt en av deras programvaror. Och vi ska ha vår första inspelningsdag imorgon på deras kontor. Så det kommer bli jätteroligt. Så vi kommer vara där hela dagen. Och jag tänkte ta med er på lite så här behind the scenes. Så jag hoppas ni ser fram emot det. Och att ni vill kika in imorgon då för att ja, men få se behind the scenes då, som sagt. Så får ni ha det superbra, så hörs vi imorgon igen. Tack för att ni har hängt med mig idag. Puss och kram, hejdå!